Hej och välkomna till en ny video. Idag så ska vi göra en Twin Telepathy Challenge. Hur man nu säger det, står här vad ni heter. Och det går ut på att vi ska baka varsin tårta och få det så lika som möjligt. Och sen ska vi ha liksom en slags vägg här då, ja, som vi inte ser till er. Och det kommer att gå till så att vi har ju två alternativ av typ allt. Så det finns liksom en vanlig botten, en marängbotten. Så... Oj, gud för jävlar. Nej. Så varje gång man ska göra någonting med tårtan liksom, då, då ska man ju välja någonting. Man ska göra ett val, och sen får vi se om man gör samma val. Ja. Alltså tårtan ska bli så lika som möjligt, det är liksom... Det går ut på. Ja, se hur lika vi tänker. Ja, vi är ju tvillingar. Ja. Jo. Nej. Och ingredienserna vi har för de här tårtorna, det är chokladmos, och det här grädde, marsansås, vit chokladmos, marängbotten, vanlig botten, sylt, ja, och blå och rosa marsipan. Ja. Och sen är grädden två olika färger, så ska man välja bland det. Ja. Och den 13-14 mars så kommer vi till Heio i Göteborg. Så det var jättekul om ni också vill komma dit. Så det finns biljetter länkade i beskrivningen. Och vår rabattkod Linnea Viola 10 tror jag. Ja, 10% rabatt. Ja. Och sen får ni inte glömma att tömma upp den vin och prenumerera. Så kör vi igång och baka lite tårta. Ska vi börja med första grejen? Vi börjar. Då ska vi välja botten. Och jag vet vilken botten jag ska ta tror jag. Jag vet också vad jag ska ta. Jag är lite osäker, men jag tror att det blir den här. Och jag tänker att jag väljer den här. Det är bra det. Då lägger du bort den. Oj. Jag ångrar mig helt, Ola. Nu kanske, alltså... Nu kanske ni tror att jag fuskar, men jag ångrar mig rejält. Men det så kan du inte göra. Ja, men jag tror att jag kommer inte bli bra med den här botten. Du kan inte ångra dig nu. Ja, okej. Eller alltså, jag bryr mig Nej, inte. Nej, men jag kan, man kan inte ångra. Men ni ser liksom, den är lite krossad om man säger så. Hur ska det här bli? Jävlar, det går ju sönder. Den är helt paj! Och nu hamnar det i min chokladmos. Åh nej, men det... Den här är för färsk. För färsk. Men alltså, på riktigt, det här går inte. Det går inte. Åh nej. Jag byter. Det här, jag vill inte göra tårta från det här. Det här är för jag gissar vad du har valt. Ja. Du har valt marängen. Det är... Men det är alltså på riktigt, jag luktar äckligt. Varför valde du marängen i första frågan? För jag har aldrig använt det. Nej. Jag vet ju inte vad Viola har valt. Men den här luktar äckligt och den gick sönder. Så det här... Ja. Ni skulle förstå mig om ni var i samma sits. Härma mig. Ni kan bara härma Viola. Jag såg att min marängbotten var typ krossad. Så jag valde inte den. Ska man göra så här? Jag vet inte. Nu har vi båda bottnarna framför oss här. Och vi vet ju vad jag har valt. Ja, vi vet ju att du har en sån där. Sen vad vi gjorde har, det är en annan fråga. Så du kanske vet. Jag vet inte om du vet. Ja, jag tror jag vet. Ja. Ska vi välja mellan marsan och sylt nu då? Ja. Jag vet inte vad jag ska. Det här är ett enkelt val för mig. Det blir det här för mig. Ja, jag häller på min ingrediens nu, Viola. Mm. Jag med. Undrar om jag tänkt lika. Det tror jag. Tror du det? Jag tror också det. Tror jag ska enkelt för att val. Ingen av oss gillar ena saken på tårta. Eller jag tror inte du gör det i alla fall, jag vet Nej. Inte. Men jag gillar i alla fall inte ha den sak jag inte har på tårta. Men jag vet ju inte vad du har valt liksom. Sen får ju ni kommentera vilket som är finast. Kan det är klart. Så, är du klar? Nej. Alltså min blir trash. Det är trash, det blir inte min kanske. Har du ätit av det? Nej, det har jag inte gjort. Men jag menar bara att det ska bli gott. Ja, nu är jag färdig. Mm, jag med. Så älskar att det är så stort på bordet liksom. Mm, mycket plats liksom. Så. Wow. Oj. Nej, det... Åh min gud, nu är det... Oj, den här var ju lite trasig om man säger så. Kolla. Är det marängen då? Nej men gud, jag fick ju med mig han. Åh, herregud. Åh nej. Snackar de? Ja, det säger jag inte. Nu ska vi välja mellan chokladmos och... Vit chokladmos. Ja. Och jag väljer denna. Ja. Jag kan inte säga vilken, men jag har valt den här. Jag väljer den här. Den där vill jag inte ha på tårtan. Bör du lägga på nu? Ja, jag bör lägga på. Den så här värsta färdigtårtan. Så här. Allt vi har här, det är verkligen köpe. Ja, men det är bra. Det är jättegott. Men det känns som att det är lite lite så här. Åh, oh, men gud. Inte för mig om ni ser det. Tänk så att man kommer hem på skolan imorgon. Massa tårta hemma. Det bästa man bakar, man kan bara äta det. Så det är inte att någonting. Det är väldigt svårt. Nu ska jag äta.
Så jag börjar lägga på mitt sånt nu. Och allt mitt till spröcket, så det är väldigt kul. Så. Wow, vad fin! Alltså det här är fyra stårtor jag har gjort, jag är seriös. Den blir inte så platt typ. Ni kanske inte... Oj, min är helt sned. Ja, men det tror jag går att lösa. Ja, oj. Ska vi göra ett val... Nu är det grädde. Nu ska vi på grädde på tårtan. Ska man ha runt också, eller? Mm. Okej. Okay. Och jag väljer den här grädden. Men jag väljer den här grädden. Den ser bra ut. Jag väljer den här. Årigheten. Mm. Så. Det blir bra för dig, Jula. Inte börja, men det blir nog bra. Jaha, jag kommer långt. Ska man in på kanten också? Jag måste, ja. Jag måste inte käka det. Ja, men det är bra. Så, nu tror jag att det är klart. Jag kan inte kolla så mycket framifrån nu. Ta på mig till det svåra momentet. Vad är det? Jag är på locket. Det är väl inte svårt? Är det inte? Nej, det tror jag inte. Det är bara på det, tänker jag. Ja, ja, jag vet faktiskt inte. Alltså, 10 av 10 på finhet. Också 10 av 10. Jävlar. Mm. Ja, nu ska jag välja med den här. Ja, innan, alltså nu tänker jag, antingen tar jag det jag ska, vill välja, eller så tar jag det du väljer. Ja, det är så jag tänker, alltså så här, jag kommer välja den här, men Viola kan ju välja den här. Men om hon vill välja lika som mig så kanske hon väljer den här. Så man vet ju inte. Ja, men jag väljer den här i alla fall. Jag går på magkänsla. Mm. Har du valt nu eller? Jag har valt. Mm. Vad väljer du då? Tomaten, jag ska göra nu. Jag väljer den här då, för jag tror att det är den Linnea har valt. Så jag tänker liksom så, vad hon väljer. Så, ja. Oj, nu blir jag grädd på byxorna. Nu är det dags för lock i alla fall. Nej men gud, den sprack i mitten. Oj, det var inte bra. Här är min fina. Oj, jävlar. Ska jag bara lägga på den här. Det är så typiskt mig att det blir så här. Jo, den räcker runt hela, för man skulle bara vara så här typ grädde längs kanten, men den räcker ju runt. Åh, kul! Kul! Jag är inte förvånad heller. Det gillar man ju. Alltså, baka tårta är inte min starka sida alls, känner jag. Det känns som att det har varit det, men det har liksom försvunnit med åren. Åh, gud vad fult. Kolla, det så här är illa. Den är helt så här. Åh, gud vad fult. Det är som en buckla, så den blir typ högre här. Och så går den typ så här jättekonstigt. Den är liksom inte platt. Nu ska vi dekorera dem. Får man använda sig av allt man har, eller är det bara det som är dekorationer? Fattar du? Mm. Så jag har ju massa grädde, får jag använda det eller? Ja. Fattar du menar? Jag fattar vad du menar. Det får man väl, det är väl ingen som stoppar i. Okej. Ja, men jag vill ha sådana här marshmallows i alla fall. Maränger. Ja, nu ska jag dekorera det här och jag tänker att jag går all in så här. Oj. Det där var riktigt dumt, men penseln. Jag tänker att man kanske kan doppa dem. Jag tänkte såhär, man doppar i här så kanske det blir som klister. Så tänker jag att man ska doppa i grädden. Hörde det, vet du? Nej, inte det jag menar. Men jag tänker doppa i grädden i alla fall. För att jag försökte hälla dem, men det gick inte. I won't make it easy for you now. You got 2 minutes of my time. Jag kan typ lova att vi är exakt samma grej. Jag känner ja, typ jag vet ju vad du ska göra typ. Ja, jag fattar ju. Det tar lika lång tid. Ja. Det är så här en simpel idé. Någonting som vi... Någonting som vi säkert gjort förut. På någon tårta. Klar. Och så ska jag göra. Ska jag göra. Kolla här ni. Jag är typ klar. Så. Var det strössle? Här, ska du ha det? Ja, jag vill ha strössel. Det här kan förstöra. Det här kan förstöra, men jag vet inte. Jag tror inte det. Sådär, nu är jag också färdig med det. Jag tänker att jag ska hämta papper nu så att den ser väldigt kladdig ut nu. Så jag tänker, om jag får torka av det så kommer det se bättre ut. Och jag ska inte hålla vatten. Ja, jag ska, men nu ska jag bara gå rakt fram. Och jag lovar, på riktigt. Är du färdig? Nej. Nästan, jag är nästan klar. Man tänker typ skära av, alltså. Ja, men nu, ser ni här, nu är min färdig. Oj, oj, oj. Ja, ni ser ju här, det ser ut. Väldigt fin. Så! Den är bra. Ja, så där ser min tårta ut. Väldigt vacker! Nej, den blev okej, det tycker jag ändå. Det är liksom inte den bästa tårta jag har gjort, men jag tycker ändå att den blev bra. Kolla inte! Nej.
Ska vi visa varandra? Ja, alltså jag är klar. Ja, men kan jag tror att det var vi lik. Låt mig visa. Har vi lik eller inte? Jag tror att vi lik. Ja, jag tror att vi är samma marsipan. Ja, det tror jag också. Oj, oj, oj. Så var det ganska lika. Ganska lika. Ja. Hyfsat liksom. Vad har du i den då? Först har jag marsipansås. Det också. Ja. Sen har jag chokladmos. Och jag har faktiskt vit chokladmos. Mm. Ja, men de blev ju, alltså de blev ju inte lik. Nej, men de blev ju inte olika heller. Nej, de blev ju ändå, marsipanen var ju samma. Mm. Jag hade ingen strössel. Och så marsipanen var samma. Ja. Men ganska lika ändå. Ja, absolut. Men ska du få lite klubbsats på tårtorna här? Ja, här får du se tårtorna. Hur fin de blev. Ja, men ni kan kommentera vilken tårta ni tyckte var finast. Mm, får ni göra. Vilken tyckte du blev finast? Jag vet inte. Alltså min är mer härlig att kolla på. Det är inte lite såhär... men jag tycker min har ett fint mönster såhär. Ja. Jag tycker din är lite såhär... Du har bara slängt på det. Nej, jag har gjort en ring så här. Jo, men det ser ut som att du bara har slängt på ja. Det. Jo, alltså men jag tycker din är fin också. Alltså jag tycker det. Jag tycker din också är fin. Mm. Ni får helt enkelt avgöra vilken som är finast. Mm. Ja, men det var väl allt för den här videon. Ja. Får ni inte glömma att tumma upp och prenumerera så syns vi i nästa video. Hej då!